filmade inte alla butiker vi var inne i. Och inte i de som jag köpte någonting i heller. Men jag var i alla fall inne på Lyko och köpte en hårolja. I samma serie som jag har mitt shampoo och balsam. Och det är för alla hårtyper. Och gör håret mjukt och det luktar här väldigt gott. Jag var också inne på Kicks och köpte nytt mineralpuder. För mitt börjar ta slut. Och jag har i matt medium. Så jag köpte en stor nu den här gången för det räcker väldigt länge. Så nu har jag, så jag klarar mig ett tag. Vi var också inne på Naked Youth Bar. Så köpte vi en Coconut Sunshine. Jag har aldrig köpt någonting där tidigare och det var faktiskt väldigt gott. Så dit blir det att gå igen. Och så åt vi mat som ni såg tidigare. Och så klippte även sig, eller min kille klippte. Så ja, men jag tänkte nu att jag ska tvätta mina sminkborstar. De är lite äckliga. Vi får bort allt gammalt smink och sånt där fickligt. Ja, så ja. Liksom, vad använder ni till det? Jag brukar bara ta shampoo och balsam. Men det kanske finns någonting som fungerar ännu bättre. Jag vet i alla fall att det finns en sån här som Therese Lindgren har satt upp en sån här den platta med knoppar på som hjälper till att ta bort smutsen ännu mer. Jag tror jag har sett något som är inne på Olims. Jag ska ta och köpa en sån. Så man får bort allting. Jag tar inte mycket shampoo alls. Jag tar bara en liten klipp på handen. Sen snurrar jag i cirklar. Alltså förlåt, men jag vet inte hur mycket ni är här med. Nu för tvättmaskinen är igång. Men jag pratar. Jag försöker prata lite högt från då. Så, då låter jag balsamet ligga i all. Nu är det andra borsten. Real Techniques, det vet jag faktiskt inte eftersom det är syntetvård och det här är riktigt, men jag använder shampoo bara för förändring. Jag vet inte vad jag ska ta annars. Jag skulle dra upp en liten fruktskål till mig och min kille. Jag har nu bara plockat fram bananer och vindruvor. Men det finns lite mandarin och sånt på bordet som jag tänkte slänga i också.
Just det, ja, jag måste vänja mig på den här nyas. Vad heter det här för idag? Hur kameravinkeln är där? Hur går det att göra? Ja, vi... Ja. Ja, han har sin smak. Men som att han ser efter livet. Det är han ser efter livet. Han ser så att han ser efter livet. Han ser efter livet. Jag tänkte nu att jag avrundar vloggen här, för jag har redigerat klart de andra delarna i videon. Så ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Ha det så bra, hejdå!